Men då behöver vi skriva en setlista igen då. Ja, jag kan skriva. Vi börjar med I can only guess. Det här är Björn Borg. Jo, men det är ju poppis. Han får hit skon. Så får det huvudet lite som en rauk. Okej, första bokstaven i varje låt heter blir I-G-B-I-W. Det är nästan bokstavsordning. Från mitten av alfabetet. Hur får du ihop det? Ja, det går ett steg på varje håll i alfabetet. I-G-B-I. Om det, byter plats, om det byter plats på Blue och You Don't Need It så blir det exakt rätt. Om du börjar på I och stannar kvar en gång extra. Och sen går du ett steg åt varje håll. I-I-G-I-B-B-B. Så är du alltid närmast första bokstaven i nästa låt. I alfabetet. Fy fan, vilket sjukt mönster. Ja. Något annat som är dåligt, det tycker jag är...